Jag heter Eva Ramström och är tandsköterska sedan nästan 40 år tillbaka. Jag jobbar på HML tandvårdsteam som ligger på Södermalm i Stockholm. Den här mottagningen är väldigt kompakt så vi måste utnyttja ytorna väldigt bra. Det innebär att vi måste ha så få instrument som möjligt men vara väldigt effektiva i vårt hygienarbete. Jag har använt Practopelvic-system i cirka 20 år. Jag fick prova från början, men då var jag väldigt anti. Jag tyckte jag var välorganiserad med det enkla systemet, tyckte jag själv, med lösa instrument. Men jag började med en bricka och det tyckte jag inte om. Utan då sa jag till Direkta att om jag ska vara med och prova ut så vill jag gärna ha hela systemet. Och efter det skulle jag aldrig byta ut det. Det finns jättemycket fördelar med Practopel. Jag kan göra andra saker istället för att stå i strilen, fylla tidboken, uteblivande patienter, få in patienter på de tiderna. När jag började definitivt med Practopel så fick jag ännu mer organisation på mina instrument. Och då ser man verkligen vilka instrument man använder. Man använder bara de som ligger på brickan och använder man dem inte till varje behandling så vet jag att de alltid går runt och blir höggradigt rena. Så att jag har alltid rena instrument och inga lösa som ligger i lådorna längre. I våras, i april månad, så blev några av mina kollegor sjuka. Så jag var själv sköterska i både receptionen och på två behandlingsrum. Så det var jag och min tandläkare. Och då är det suveränt ännu en gång att ha Practopel, för det är så lätt när man bara kan gå och ta en bricka och inte plocka lösa instrument. Och sen plockar man tillbaka allting på brickan. Jag har jobbat jättemånga år med Practopel och jag skulle aldrig kunna tänka mig att jobba utan Practopel. Då byter jag arbetsplats.